huset så allt är stort här. Vilka höga hus. Jag ska sova över hos världens första manliga supermodell. Marcus Schenkenberg. Ja, och vad är jag nu då? 20 år använd. Det här är vi. Och jobbar fortfarande. Så. Ja, du sover. Alltså hur en vanlig tråkig dag ser ut. Sover. Ni får bestämma sig. Jaså? Är du där? Jaså? Kommer fler? Nej. Fej. Nej. Kom. Oj, nu är det skönt. Taskig husse som inte bjuder på en gravid Heidi. Det är bra. Ja? Vad roligt. Nej, gå nog och lägg dig. Fej, stanna. Men till lampan då.